Välkomna! Spana in här! Cyklidbladet har äntligen kommit i brevlådan. Den 18 december så gav vi den till posten och det tog sin lilla stund. Men det viktigaste av allt finns ju på baksidan här. Spana in Hampus, kalendern har kommit så vi hinner med detta året också. Ja, vikten. Ja, är det dubbelt så tjockt som vanligt? Dubbelnummer? Jag tror aldrig jag har gjort så här tjockt cyklidblad. Vi öppnar den försiktigt som sig bör. Den traditionsenliga kalendern för 2021 här. Första året Hampus gör den. Vi hoppas han gör den fler år. Grymma bilder. Tack till vår sponsor Akvarieleasing också som sponsrat kalendern. Eller i alla fall delar av. Grym kalender. Tack Hampus. På sista sidan läser ni också om Hampus. Gå med i rofisk.se, där hittar ni Hampus. Jag kan ställa frågor direkt till honom. Jag har för mig att jag har sett att han har små valpar och då pratar vi om fiskvalpar. Gå till rofisk.se så ser ni vad jag menar. Över till cyklidbladet. Nummer 4. Den vita upplagan. Framsidan, Trofeus ligger mig extra varmt om hjärtat. Det här är Kusangasa. Det finns en Facebookgrupp som heter Trofeus Kusangasa om man är lite extra intresserad av dem. Just den här har jag fotat så jag sett den i verkligheten. Det är jag som har tagit fotot. Helt grym fisk. Just den här Kusangasan är en Trofeus Musumi Green. Fulladdat nummer och det beror ju på att ni alla kan skicka in artiklar. Det har Peter gjort som vi börjar med. Det är inga bekymmer, vi tar in alla artiklar och vi hjälper till att redigera dem och fixa bilder och sånt. Jag åkte hem till Peter i alla fall. Spana in här. Hur mycket troféer som helst. Jag vet, ni ser inte akvarieställningen här utan ni behöver bli medlemmar för att se allt han har. Men så himla snygga troffar. Och i mängder. Och sån ordning och sån fin fisk. Alla bilderna, jag var över och tog dem hos honom och fisken gick toppkondition. Sen har vi några undantag här. Det är Johan som har hjälpt oss. Johan Falkborn. Också en kanonkille i Sverige på Trofeus. Han har ju också hur många fina sorter som helst. Vi kikar lite på akvariehelgen. Vi tänker vi kör på med covid-19 och corona hela 2021. Så vi kör en digital helgardering. Men det kommer bli jättebra. Det blir ju mycket mer akvariehelg flera gånger. Styrelsen planerar för fullt. Kongo Kromis, Sabine. Kejlman har börjat skriva för oss. Vi är så tacksam. Och han har skickat mer artiklar. Det är hur många cyklider som helst som kommer från övriga Afrika än de stora sjöarna. Och de är hur snygga som helst. Sen har vi årets tyngsta comeback. Äntligen var han tillbaka. Ola Svensson med Vetenskapskrönikan. Jag tycker det här ger en extra dimension till cyklidbladet och även få in lite vetenskap om cykliderna. Vi håller alla tummar att det här inte var en tillfällig comeback utan det blir kanske någon mer, kanske en sån här sammanfattning till nästa år. Fem favoriter av Jens Johansson. Jag känner till honom för han är helt grym på att översätta artiklar. Han hjälper till att översätta artiklar tillsammans med Dick Claesson. Och när jag tittar på det så har han lite liknande intresse som jag har när det gäller fiskar. Hans favorit är en Lamprologus Pulcher från Kasanga. Varför inte? Vi har Frank Kettisch som skriver om Apistogramma tillsammans med Uwe Römer. Också helt grymma fiskar. Ni ser, jag har bara strösslat in vackra bilder. Ordförandet av ordet, det här kan man ju spana in på. Ja, det går bra för föreningen. Vi lirar. Vi passerar nog 1000 medlemmar och cyklidnördar. Helt okej. Här tycker jag också lite kul. Här står det artikelförfattare prisas med ett års medlemskap. Mats Johansson, Milan Brenda, Kim Pedersen och Peter Sjöberg. Grattis! Ni har skrivit artiklar som gör att vi kan ge ut en sån här kanontidning och ni får gratis medlemskap ett år av föreningen. Vi fortsätter in här och man tror att Kejlman, han insisterade att få med två artiklar. Visst blir man glad. Parakromis från Kamerun. Ska vi
dra till med lite utseende, påminner lite i kroppen som palettsiklider, men hur vackra som helst. Sen har vi någonting jättehäftigt, nionde internationella mötet med WAC, West African Cyclid Group. Det är Cayman som håller i det här. Kan man åka på det och dit, kan man inte åka på det, delta digitalt. Ni får hålla lite koll på WACmeeting.nl. Jag vet inte hur det blir, men jag vet att det är ett stort gäng nördar som gillar de här västafrikanska. Är man däremot lite mer åt Malawi-hållet så har Andreas fortsatt med en artikel. En ovanlig cyklid, kopplad kromisk krysonotus från Malawi-sjön, kanonfisk. Den påminner om den här fisken här uppe. Hade jag för Egon kanske kommer ihåg, Jacksoni. Vi köpte ett fullvuxet par Jacksoni och hade ett 500 liter för 25 år sedan. Totalt hopplösa odla, hur svårt som helst. De var jättevackra men visade inte ens tendenser. Jag skulle gissa att de här är lite krångliga också. Någonting som är bra är att han går igenom vad uttacka här, alltså en faktaruta för er som är nya på just den här sortens fiskar. Helt suveränt. Sen kommer vi lite inklämt här tyvärr, men bland det viktigaste vi har, guldabborren. Stort grattis till Kim Pedersen, bidrar hur mycket som helst. Ni har säkert sett hans artiklar, ni har sett fiskarna, han är jätteaktiv på Facebook och verkligen engagerad. Vi har också hedersmedlemmen Gabriella Ekström, återfinns oftast på akvarielagret tror jag. Har skrivit en akvariebok och är också helt grym på det här med akvariefisken. Lite två olika profiler men grymt värda båda två. En ny bok ser vi inte så ofta. Det var Ivans nya bok. Jag har fått den. Här är en recension från England vi fick låna av Nathan Hill. Helt otroligt bra. Det här var ju kul också. I somras jag var på studiebesök hos Dreamfish i Kalmar. Vilket ställe! Det var nästan som att gå in i Peters troféusrum första gången. Det är liksom, man tror inte det finns så många sorts troféusrum på samma ställe. Och det var samma när jag kom in på Dreamfish Kalmar. Bara tittade man omkring. Men så här mycket cyklider som jag aldrig har sett efter 30 år liksom inom hobbyn. Helt extremt. Och Joel, en kanonkille. Jag fick med mig hem de här små silvergråa sakerna som heter Apocomis Space Paradise Island. De är utrotningshotade, eller hotade i alla fall, så jag har en grupp och det går jättebra. De leker och frodas. En del i vår artikelserie, det är Pamchin som snorkar omkring i Tanganyikasjön och beskriver olika platser. Jättekul för alla som älskar Tanganyikacyklider. Vi ser vilket tjockt nummer det är. Vi kommer mot slutet här, diskussionernas utveckling. Vi är så glada att NDSS, alltså Nordiska Diskussällskapet, samarbetar med oss. Vill man betala in här så betalar man in medlemsavgifter. De tar 100 spänn 2020. Jag tror de tar 100 spänn 2021. Ni får skylla på mig annars. Men betala gärna in nu så förenklar ni deras administration så liksom får de en klump på året. Lite snälla vill vi vara mot varandra. Vinnare fototävlingar från Facebook känner ni igen. Och så avslutar vi Altolom Lamprologus Fasciatus cykliden. Vilket nummer! Det är nästan som att man får kramp i käken över hur mycket grejer det är i det. Det är ett kanonnummer. Nästa år blir också ett kanonår. Vi har digitala akvariehelger med cyklidstämma. Vi har 4 nummer av cyklidbladet. Jag kan inte lova att det blir ett sånt här dubbelnummer. Det beror helt på er om ni skriver artiklar till mig. Får jag mycket material som kan fylla cyklidbladet så tjatar jag på styrelsen och frågar om vi liksom har lite stålar och trycker upp en större tidning. Får jag inga artiklar så går vi på de vanliga 48 sidorna och försöker fördela det. Men ni får ha i alla fall ett bra start på det här året. Nu laddar vi stenhårt med cyklider och nördar ner oss hela detta året också. Har du så gott?